Niklas Johansson, Marcus Schwerder som vi har på startplattan. Vi har en gröna lampa, Peter Stepinau, vi kör det som får det bästa startet. Så kommer de avföra upp mot ledningen eller? Jajamän, så lägger vi till sidan. Så håller de under den där borta. Den får inte minska, men långt ut på samformen där borta. Nu är det väl så att det är Olsson är uppe på andra platsen. Adel låg på tredje platsen, kommer Johansson. Ja, kolla här, nu kommer Sverd på insidan. Sverd kommer på insidan, han drar båda två. Sverd är uppe på tredje platsen då. Då kommer jakten påbörja sig från den under där. Han har kört i kast 30 meters lucka på 200 meter där borta. Och på jaga på insidan kan man skapa sig en liten lucka och ta sig upp. För Charlie flyger fram, där, fram i ledningen. Jag släpper med och ta en steg. Svärd kommer på insidan, kommer ta sig upp på andra platsen också, två hjulars upp till andra platsen. Nu du Körner, nu är det bäst att du tar på dig brottare handskarna för att nu ska det bli att åka folkrace här. Nu är det folkrace. Kan han jaga kapp Körner ändå? Det är den stora frågan. Det är nog gummi ganska ordentligt i bakaxeln där borta. Har det inte lätt kört att Svärd nu på andra platsen? Det är det definitivt inte. Jag kan säga höger bakhjul är släppt, Christian. Ja, det är inte optimalt just nu för Svärd. Men han håller ingen andra plats. Han kommer väl inte kunna jaga i kapp Körner. Eller kommer han kunna göra det ändå? Svärd har släppt in på målkurvan. Svärd har släppt in på målkurvan.